Thanks. Oh. Well. Ah, yeah! Done. Oh my fuck. Oh my god, fuck you, you killed my friend. Där har gitarrsnubben också. Jag bara öppnade dörren och blåste skallen på dem. Jag har inte fönstret på dörren. Jag behöver bara kolla killfeedet. Jag bara kolla killfeedet. Han är där ute, pilbåge. Snö. Ja, jag är 17 år. Men släpp in mig, vad gör du? Ja, vad... Oh my god. Så han är nere. Död. Härligt. Jag fan... Don't come back, thank you. Alltså ena sekunden är ni skitarga, andra sekunden är ni jätteglada, sen är ni arga igen. Gamer life. Nej, alltså vad du one-shotar mig, jag har ingen fan respawn nu. Alltså vad fan. Aj. Nej, får vi något svärd i fannen. Va? Vad är det för någonstans? Åh oh, jävlar! Nej, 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 nej! Sluta, sluta, sluta! Ja, oh, lyckas det. Nej! Ja, men miss... Vad gör du? Du tar jag det här jävla fittsvärdet. Vad fan tog du vägen? Du håller i. Sitt ner din jävel! Nej! Hjälp mig! Åh oh, jävla, jävla! Nej! Sluta, sluta! Nej! Fan, den laggade! Det jag orkar! Hjälp mig, fan vad ni... Jag orkar inte. Kom ut. Hej, kom ut nu, Frorran. Nej, du kommer bara kasta ett fucking svärd. Jag såg den. Jag såg den alltså. Jag orkar inte. Tog den sönder någon vägg? Varsågod och ta den. Hey, welcome. Nej, kom inte ut! Kom inte ut! Jag kommer fan blåsa skallen på er båda, alltså. Jag sa, kom inte. Okej. Oh my fucking god. Lol, rip. Åh, oh, det var en grill. Nice tits. Oh, nej, det var en kille. Det var inget. Vad är det som är kul? Men jag har ju redan TPA-at. Ja, men jag fuckar. Jaha. Mm, alltid. Ja, kom så fuckar jag dig också. Ja, visst. Oh, fan. Nu är Alex lite jävla glad. Jo, jag förstår den känslan du hade när du blev lite varm inombords. Alltså, for fuck's sake. Shotgun. Så säger vi fickan till den. Säg inte att du kastar ut den på fönstret. Nej, vad gör du? Jag kastade ju inte ut skotten, ditt CP! Vad fan kastade jag? Det är rätt kille du kunde göra. Jack! Jag kastade ut skräp i fönstret och han trodde det var skotten. Så han sprang ut! Så jag skulle ju kolla på det sättet. Nej, då sprang jag bara. Oh my fucking god. Ja, en snubbe som sover. Ja, det. Så missar du jävla sopa. Det gjorde jag inte, han är ju död, eller? Nej. Va? Jag träffade... Men nej! Jo, jag fick han, annars... Va? Jag sköt han i huvudet 5 gånger! Vad håller ni på med? Jag missar ett helt jävla magasin. Nej! På min skärm... Du, jag shadowplayar.